har tänkt någon gång om sin plats under månen. Den är ynklig och dum, korrumperad och snål, men också hur lätt en dag allting kan tas ifrån en. Förbättringar som tagit hundratals år, finns de kvar när idag blir igår? När vi drog igång vårt band 87, 88 fanns patruller som hejla och skapa besvär. De du gamla du friade, och de både hota och spotta på var jävel som inte var med på det där. Och de kom till varenda konsert. För slagsmål och fylleri, mer än för rasidealen. Dessa gossar tog bombjackan på och gick loss. Men då var det någon som såg själva potentialen, energin som kan rubba en sosse-koloss. Någon som själv var för slug för att slå. Blandades dansband med rock av vitt maktvänligt snitt, och idéer som förut var föraktat obskyra börjar samtidigt närma sig spektrumets mitt. Med parollen att ordet är fritt. Vi tänkte att nej ändå, det är inte någon fara. Nazibindlar och boots kommer aldrig gå hem. Men vissa sa, vänta du, ger det 10 år bara, så har de satt finkläder ovanpå dem. Det var redan klart. Skiftas balansen om positioner i livet. Man får nog av att ingenting spelar någon roll. Och systemet man sparkat på och tagit för givet kollapsar av tryck från ett helt annat håll. Ifrån bottar och tomtar och alla orden vi väljer, det är ingen poäng att raljera om det. Och visst kan man lätt bli knäckt av propagandan de säljer, paketerad som sanning och frispråkighet. Men vi som var med